Hej allihopa, hur det? Tack för att titta på mig idag. Jag har aldrig gjort några liknande förut. Särskilt inte på ett annat språk. Jag har tränat hela morgonen så att jag kan få i rätt tänkesätt. Ändå jag känner mig väldigt nervös för att göra det här. Men jag försöker komma över min blyhet om att prata svenska högt. Dessutom är det bra över. Det är varmt. Jag hoppas att molnen kommer tillbaka. Det ska vara typ 88 idag. Det är typ 33 grader i Celsius, tror jag. Så om mitt ansikte ser ut glänsande, det är därför. Ja, låt oss börja. Låt mig hämta mina anteckningar. Jag gjorde några anteckningar eftersom vanligtvis så snart som kameran slås på stängs mitt hjärna av. Ja, ser du. I förra veckan satt jag utanför ensam vid floden, lyssnande på fåglarna och på åskan i fjärden. Jag älskar stormar. Det var himla vackert och fridfullt. Och jag började drömma om att vara långt borta. Liksom i naturen. Alltså, jag var sugen på att beskriva min drömsemester med kartor och bilder. Alltså jag bestämde mig för att göra en liten presentation där jag talar om var jag skulle gå om jag inte hade några gränser. Liksom inte gränser med pengar eller hur lång tid det tar. Jag ju bestämde mig också att göra det på svenska. Eftersom, varför inte? Förhoppningsvis ska jag inte knulla dig för mycket. Okej. Jag ska prata långsamt. Tala långsamt. Okej, är ni beredda för det här? På det här? Inte jag heller. Sida bugg. Bogigt idag. Weston gjorde så roligt av mig för det här. Inte på ett elakt sätt. Han är bara road över att jag gjorde en PowerPoint-presentation för det. Jag förstår. Det verkligen är lite dorky.
Men var 17. Okej. Min drömsemester. Min drömsemester skulle äga rum i Norden, i Skandinavien och norra Europa. Lite på huvudkontinenten också. Jag vet inte varför, men Norden har känt mig alltid som hem. Även om jag bara 33 år i Colorado, när vi flyttade till Maine, som ligger längre norrut, kändes det närmare till mig. Självklart, Colorado har ju Rocky Mountains, och där jag växte upp, bergen var hem. Så jag har alltid haft en förbindelse, connection med bergen och ensamhet och den stora vastness som hur de får dig att känna dig liten och insignificant. Jag vet inte de orden. Och ironiskt nog känns det också mer naturligt i kallare miljöer, som är konstigt eftersom jag faktiskt verkligen inte gillar att vara kall. Jag har inte det cold gene nog så långt norrut eller långt söderut folk sägs ha. I alla fall. Jag skulle börja med ett flyg till Reykjavik, Island. Det finns många attraktioner i området. Mestadels längs väg 1 vid sydkusten. Tyvärr är dessa ofta mycket turistpopulära med turister. Jag tycker inte om andra turister, men det är vad händer när landet har så många skithäftigt platser, eller hur? Nåväl, jag kommer att tvungen att ta itu med det. Så, väg 1 stannar vid nationell park. Ta kanske en del av dagresor. Då fortsätter jag till Seyðisfjörður. Jag kan ta en båt till The Faroe Islands. Vet inte hur säger man det landets namnet på svenska. Faroeöarna, ungefär så. Jag kommer att säga länder på engelska när jag inte är säker. Jag har alltid velat se The Faroe Islands för att de ser jävla vackra ut. Men jag behöver inte spendera mycket tid där. Kanske din, beroende på schemalläggning. Det är ett svårt ord. Då flyg till Bergen, Norge. Jag vill göra så många saker i Norge. Jag vill ta en fjordkryssningstur. Jag vill åka flomtåget. Se glaciärer. Mer fjorder.
Jag vill åka till Oslo naturligtvis för att besöka museer och sådant. Jag tänker att jag vill hyra en bil för den resa eftersom det finns några vägar jag tror skulle vara jättekul att köra. Det är klart att jag antar sommarväder. Den Atlanterhavsvägen, är det rätt? Vill jag köra. Och det finns en väg heter Trollstigen som ser ut toppen. Men inte här. Mest vill jag se de mindre befolkade platser. Jag vill se Nordnorge. Det finns en del av mycket intressanta landskap som Saltstraumen, Mellström och också Tromsø. Där jag vill gå till Arctic Alpine botaniska trädgården. Jag älskar alpina blommor eftersom det påminner mig om de Rocky Mountains. De höga topparna. The peaks. Så jag vill se Lofotens skärgård och jag vill liksom se Svalbard, men det ligger väldigt norrut. Långt norrut från fastlandet. Men de har isbjörnar, killar. Fler isbjörnar än människor. Låter som min typ av ställen liksom. Det är inte sant faktiskt, men jag vill gå ändå. Sedan skulle jag ta med en isfärja från Tromsø. Nu, i Norge och Island skulle jag ha gått till många turistiska saker. Saker som är stor utsträckning. Vad är ordet? Främjas. Saker som är välkända. I Sverige vill jag ta det långsamt och går organik liksom, vet du, fritt. Jag har en allmän uppfattning om områden och en väg som tar mig ner Sveriges längs. Det stannar i mindre byar och mer välkända städer. Även genom några nationalparker. Så det kommer att ta många dagar och mycket bilcamping, vilket inte stör mig. Jag skulle vilja ta mycket tid i Lappland eftersom jag tycker att det är så vackert och vilt. Det verkar att vara en plats där kan jag finna fred och blir utvilad på ett annat sätt. Jag hoppas att jag kan också lära mig mer om samisk kulturen. Jag tycker det är fascinerande. Jag vill vara säker på att jag får se mycket av fjäll och sjöregionerna förutom kusten och skärgårdarna i The Gulf där och Östersjön.
när jag kommer till Stockholm, jag kommer att stanna en vecka eller 2. Besöka med mina billetpojkar och sina familjer. Tjena! Hälsningar! Samt göra en del av sightseeing. Varje tid jag besöker en storstad, särskilt en vars historia är gammal, gillar jag att åka till många museer för att göra en jättestor museumgig. Jag är personen som måste läsa varje plack jag ser. Sedan vill jag hoppa över till Åland och se dessa öar. Nu, här är den del jag är inte säker på. Jag vill se Göteborg, men från Åland är det vettigare att gå till Finlands fastland. Helsingfors måste ha fantastiska museer, eller hur? Så jag tycker att jag kommer att gå till Finland istället för att fortsätta söderut. För då kan jag se Turku, den äldsta staden, och då lätt gå från Helsingfors till Tallinn, Estonia. Jag har alltid velat gå till Tallinn. Det ser ut som en så vacker stad. Jag har en Facebook-vän som bor i Tallinn, och hennes bilder var alltid otroliga. Jag vet inte mycket om Latvia och Lituania. Jag är säker på att de båda har vackra och intressanta utsikter och sevärdheter. Men just nu har jag bara inte några planer att besöka på att stanna i någon av dem. Istället vill jag flyga till Prag, som är en annan stad som alltid har varit på min bucket list. Det har sådan jättehärligt gammal arkitektur. Verkligen jävla unika, enligt min åsikt. Det har jättestor gotik-katedraler, romanesk byggnader och broar, barock och renässans, palatsen. Även deras bibliotek är magiska. Titta, det är precis som paradiset. Jag hoppas att när jag dör, det finns ett bibliotek precis som det där. Och alla är rådriga och vördnadsbjudande. Var det rätt? Vördnadsbjudande. Ja. Prag ligger förmodligen längst söderut jag kommer att gå på den resa. Men en dag jag skulle älska ta en resa till adriatiska länder, såsom Kroatien och Bosnien, Herzegovina, Montenegro etc. Närmare bestämt Dubrovniks klippvägar och ombyggda Sarajevo och det Turkoshavet. Så efter Prag kommer jag in i Tyskland. Jag har varit där förut och jag älskade det. Men jag såg bara en mycket liten bit av västra Tyskland. Så jag skulle vilja utforska några olika platser. En dag vill jag också ta en resa bara genom
Alperna där. Så har du Tyskland, typ Bavaria, Schweiz, Österrike. Det finns så många vackra sevärdheter. Skogar, bergen, slott, byar och så vidare. Det måste vara en separat resa på dess egen hand. Så, i alla fall. Först kommer jag att stanna i Sachsen, Switzerland Park, som är hisnande. Titta på det. Då stannar jag in i Dresden och då Berlin. Vacker stad med stor historia. Hannover ska vara den nästa stan. Det finns ganska kända trädgårdar som lämpar sig för kungligheter som skulle jag vilja se. Jag kommer att gå lite snabbt genom dessa eftersom jag tror att de är verkligen mer av bonusplatser längs vägen för att komma till Storbritannien. Efter Hannover vill jag gå in i Nederländerna. Ursprungligen övervägde jag att åka norrut till Danmark och möjligen södra Sverige där jag missade. Men bestämde mig för att det var för stor av en omväg. En annan tid kanske. Det viktigaste jag vill se i Nederländerna är Den Haag. Jag vill definitivt se museet Mauritshuis, där Vermeers mest kända målningar hänger, inklusive The Girl with the Pearl Earring, en av mina favoritkonstverk. Det finns också några Rembrandt-mästerverk. Där retar det mig. En annan plats att se för mig skulle vara den internationella domstolen och kanske om årstiden är rätt besöka tulpanfälten. Det skulle vara en lycklig sak, eller? När anlände jag till Antwerpen. Sedan vidare genom Dunkirk och Calais. Kanske medan jag väntar på färgen till Dover kan jag besöka en av världskriga 2 museer i Frankrike. När jag har korsat Engelska kanalen så börjar den nästa andligt betydande ben av resan. Storbritannien och Irland. Jag har länge varit vad som kallas anglofil. Jag älskar brittiska historia och landskapet och jag älskar särskilt hur många historiska platser det finns fortfarande bara sitter i vanlig syn med hela det modern livet växer upp bredvid dem. Den kan finnas ruiner från 1000-talet som ligger precis över gatan från en modern stad. Många arkeologiska platser är så välbevarade. Och så är jag en liten nörd när det gäller att medieval saker. Och jag också tycker att tidiga, hur säger man det, pagan
religioner är medryckande. Captivating. Ja, England första i vad som brukade vara Wessex i saxisk tider ska jag åka. Jag kommer att börja i Oxford. Där. Jag hoppar över London. Jag har varit där. Det är fint, men inte vad jag vill se på denna stora ö. Från Oxford går vidare till Stonehenge, Exeter, sedan tillbaka upp mot Bath och de Cotswolds. Många söta lilla byar i området. Innan jag går in i Wales, jag kommer att stanna på Chepstow Castle. Då precis över gränsen ligger Tintern Abbey, ruiner. Herregud, sådan skönhet. Jag skulle kunna tillbringa en hel dag, sitter i gräset under dessa ärvördiga bågar. Gillar du det? Jag var tvungen att titta upp hur man säger det eftersom jag kunde inte komma på ett bättre sätt att beskriva ärvördiga bågar. Ärvördiga bågar. Venerable arches. Efteråt kommer jag att resa upp och runt i Wales, främst längs kusten där, genom Snowdonia nationalpark. Det finns många erodriga slott och kanaler och brar. Kusten har också spektakulära utsikter från de havsklipporna. Jag måste absolut stanna på staden som står där med världens längsta namn. Och lyssna, jag kan säga det. Llandfire på Gwingil go Geri Skindrobol Llantysilio go. Kanske inte perfekt eller liksom nativ, men jag behövde bara att lära mig det, och om jag kommer att lära mig det, jag måste också besöka staden, eller? Avsluta Wales med Castle Dinesbran. Sedan återvända till England för den andra delen genom norra England i vad som kallas Mercia och Northumbria. Alla städerna längs det här väg är platser med stor historiska betydelse och stående artefakter. Till exempel i Hereford efter 100-talet katedralen innehar Mappa Mundi, en karta över världen som folk trodde det fanns då. Och i länken finns det en av de sista kopiorna av den Magna Carta. Uppe i Ilton finns det fler pagan druid stenarna. Och
här är den helig ö av Lindisfarne som började som av vikingräder i Storbritannien när i året 793 den första stora attacken död alla av munkarna som bodde där. Att börja den Skottland-tur först jag stannade på Hadrian's Wall. Sedan Linlithgow där Mary Queen of Scots föddes. Jag skulle vilja besöka St. Andrews ruiner, Keith's Tower. I Skottlands nord jag har alltid längtat. Är det rätt? Jag har alltid längtat efter att få se the Isle of Skye och höglandet. Avrundingat ut den skotska vägen kommer jag att avsluta med en hemlig glen. Heter Finich Glen som har sådana fantastiska bilder. Måste jag utforska det själv. Snabbt stopp vid Isle of Man. Det finns en otrolig museum vill jag säga samt några tekniska underverk. Stämmer det? Såsom Laxis vattenhjul, det största av sitt slag. Nordirland, den sista av UK-länder. Det har några av de berömdaste slott för att englafil liksom mig. Kirkfergus naturligtvis som är inte på bilden. Ursäkta. Dunluce. Flera attraktioner längs nordkusten. I Derry, Londonderry, jag mest vill se de många väggarna med enorma målningar. Hur ser man murals? I alla fall målningar som minnesmärka Bloody Sunday, blodiga söndag, och firar civil rights och protesterna mot brittisk tyranni. En annan urådrig Celtic arkeologiska fynd på Vitö eller White Island och Boa Island in Lough Erne. Sedan min sista plats innan jag korsar Irlands gräns heter Tollimoreskogen. Det är ingången. Nästa åker till Dublin. Ett mer bibliotek för att sola mig i. Titta. Mitt hjärta känns fullt att titta på det. Och ta en sista roadtrip. En bilresa genom den irländska landsbygden. Är det rätt? Stanna vid Blarney slott efter Killarney Park. Sedan genom
skogen tillbaka till Dublin. Jag kan ta ett flyg från där tillbaka till USA. Ja. Ja, det är allt. Jag kan tänka mig att det kommer att ta ungefär 3 eller 4 månader. Jag planerar att vara i Sverige i 1 månad på egen hand. Samma sak med Storbritannien. Alltså, jag kan lätt tro 4 månader. Nu, frågan är om jag åker på vintern eller på sommaren. Självklart är vissa aktiviteter som jag beskriver är endast tillgängliga på sommaren när vägarna är öppna och vädret är fint. Däremot, om du vet mig, vet du att jag har en orealiserad kärleksaffär med norrskenet. Och jag tror inte att Abisko i midnattssolen kommer att hjälpa mig för att realisera det. Liksom. Dessutom ser allt så vackert när det är täckt av ett täcke av snö. Det finns kanske en sätt att göra båda. Liksom slags straddle årstiderna. Vet du vad jag menar? Jag vet inte ordet. Den nästa stora frågan är om jag ska ensam eller inte. Och svaret är, jag vet inte. Grundsvar, jag vet. Men verkligen, jag vet inte. Jag tänker att jag åker ensam. Trots allt är det min drömsemester. Det är lättare att vara ensam eftersom man inte behöver försöka behaga alla eller lyssna på dem gnälla. Man behöver inte heller kompromissa om saker att göra. Det är också mycket dyrare att ha flera personer. Samtidigt, vad bra det är att gå till alla dina drömplatser om man inte har någon att dela den med. Och 4 månader är en lång tid att vara utan familj eller åtminstone en partner. Jag skulle uppskatta att denna resa kostar väl så mycket som $25,000. Även om jag skulle undvika högsäsong och sov i min bil eller billiga vandrarhem. Så om det inte bara är fantasi, jag kanske inte har en partner längre att ta med. Så, tack för att du lyssnar på mig och tittade på mitt slideshow. Tack för att jag får uppfylla denna konstiga idé att planera detta.
och förklara det på svenska. Det var en mycket utmanande övning. Men jag är glad att ha avslutat det så gott jag kunde. Det kändes lite konstigt att prata om mig själv hela tiden. Och det slutade med att det blev längre, mycket längre än jag planerat. Så jag verkligen uppskattar det om ni har gjort det till slutet. Skål! Hälsa och ljus för er alla. Hej då!